Ekvationssystem ska vi komma in på. Till att börja med, vad är ett ekvationssystem? Jo, ett ekvationssystem kan man säga är, i vårat fall i alla fall, två räta linjer. Till exempel så har jag ritat in i GeoGebra nu, två stycken räta linjer här. Y är lika med 2x minus 3 och y är lika med minus x plus 3. De räta linjerna har jag ritat in här i GeoGebra. Och då ser det ut så här. Ekvationssystem har oftast en lösning. Och den lösningen är där de räta linjerna skär varandra. Så det man kallar för grafisk lösning, det som vi ska prata om nu. Grafisk är alltså att man ritar upp. Grafisk. Ni behöver inte rita för hand utan vi ritar i GeoGebra. En grafisk lösning är där de två linjerna skär varandra. Det vill säga där. Alltså lösningen till det här ekvationssystemet y är lika med 2x minus 3 och y är lika med minus x plus 3. Det är x är lika med. Då läser vi av den där punkten. Vad har den för koordinater? X-koordinaten är ju 2 för den är 2 steg åt höger. Och y-koordinaten är 1, eftersom den ligger ett steg uppåt. Så då kan man ändra svaret så här. Hur kan man svara? Med en sån här lammer, kan man säga. Eller så kan man svara som en punkt eventuellt. 2,1. Sådär. Jag tror att det här är vanligast. Så det är grafisk lösning av ett ekvationssystem. Nästa fundering vi har är x lika med 3 och y lika med 2 en lösning till ekvationssystemet som jag har här, x plus y lika med 4, x minus y lika med 2. Och då kan man fundera, är det här verkligen ett ekvationssystem? Är det här två räta linjer? Ja, det är det. Det är inte skrivet på k-form bara. Jag brukar ju säga att en rät linje är y lika med kx plus m. Men den här är bara skriven på en annan form. Jag skulle kunna skriva om det här där det står y lika med. Så ser man att det är två räta linjer. Ja, hur som helst. Det här kan vi lösa på åtminstone två sätt. För det första så kan man ju testa om det här stämmer. För om jag skulle sätta in x lika med 3, y lika med 2 i de här, då måste det gå ihop. Det vill säga om jag sätter in 3 på x på den övre, då får jag 3 plus y var ju 2, så då sätter jag in 2. Det ska bli 4. Och då ser vi ju direkt att det där går ju inte alls. Det blir ju inte 4. Så då är det inte en lösning. Vi kan ju testa den andra bara för att också. Vi sätter in 3 på x. Minus 2 på y. Och det skulle bli 2. Och det stämmer ju inte heller. Det blir inte 2. Så då har jag kollat om det är en lösning genom prövning. Det andra är att vi gör en grafisk igen. Det vill säga vi går in på GeoGebra. Och så kollar vi. Så nu skriver vi in de här två ekvationerna vi hade. Vi hade x plus y lika med 4. Då kommer en linje. Och vi har minus y är lika med 2. Och då kommer en linje till. Och då ser vi ju här lösningen är. Vi skulle ju också, har man svårt att läsa av det kan man ju också skriva skärning. Och då måste vi skriva, ofta blir det f och g här, nu står det ekv. Då skriver vi ekv 1. Och då får vi lösningen 3 och 1. X är 3 och y är 1. Och för oss så skulle det ju vara
XC3, Höjer 2. Så det gick ju inte ihop, det var ingen lösning. Man kan också göra så här, att man tar bort den där skärningsgrejen. Och så kan vi ju skriva in den där punkten som vi hade. Att x skulle vara, x skulle vara 3, y skulle vara 2. Så skriver vi in det som koordinater här. 3, 2. Och då får vi en punkt. Och den punkten ska ju ligga där de skär varandra. För att det ska vara en lösning. Annars är det ju inte det. Så att det här första sättet, om man inte har tillgång till räknare eller digitalt verktyg, då skulle jag säga att då prövar man, sätter in de här värdena i ekvationssystemet och kollar att det stämmer. Det måste stämma för att det ska vara en lösning. Har man tillgång till GeoGebra eller någonting, då använder vi det med något av de här sätten. Ändra, rita upp och kolla med skärning, eller rita upp dem och rita in punkten och se om den ligger precis där de ska skära varandra. Så det är mina förslag på lösning på det där.